Jag såg att du en gång gjorde någon form av hjärtandning som jag tycker var superspännande och faktiskt otroligt användbar. Och kanske många av, eller jag vet att många har användning av det och kan använda den. Skulle du vilja berätta om det? Den är ju utvecklad av HeartMath-institutet som är en del av Stanford universitetet i USA. Så det är alltså riktiga forskare som håller på med det här. De har hållit på och studerat hjärtat nu i 32 år. Från början så tror jag forskarna trodde att det skulle vara ganska så basic att studera hjärtat eller så. Det kanske inte fanns så många mysterium tyckte de. Men ju mer de sattes in i, desto större blev bara mysterium. Det bara växte och växte och växte. Och ju mer insåg de att de visste ingenting om hjärtat egentligen, helt enkelt. Så de har ju sett bland annat då att vår gnista i hjärtat, vi har en gnista i hjärtat som tänder hjärtat, alltså varje sekund så slår ju hjärtat, det är en elektrisk signal där. Som skapar då ett fält runt om oss. Och det här fältet är ungefär 4 meter runt om varje människa, kan man mäta upp. Så det är väldigt intressant. Så det betyder att du och jag sitter i samma hjärtfält nu och delar hjärtfält. Så det är också så faktiskt, om ni har märkt någon gång att ni går in i ett rum och så känner ni av att oj, här har någon bråkat eller här är de väldigt glada. Då är det för att du går in i deras hjärtfält och ditt hjärta känner av det här hjärtfältet och blir påverkat. Så att hjärtfälten påverkar varandra och smittar varandra så att säga. Så det också gäller samma sak där om du är mer harmonisk i ditt hjärta, om du har gjort den här hjärtmeditationen och går in i ett rum där det kanske är bråk eller någonting. Så kan det hända att de blir lugnare istället. För att den här högre frekvensen som då man har när man har gjort hjärtmeditationen, den är lättare att smitta med än den andra frekvensen, alltså lägre frekvenser. Så att det är ett sånt här tips jag har om man har en oharmonisk arbetsplats eller någonting, det är att göra hjärtandning liksom så. Då kan du i alla fall göra din grej. Dels kommer inte du bli lika påverkad av deras energier, alltså deras negativitet eller så, för då har du ditt fält, alltså så som du är stark i dig själv. Men också kan det vara så att din frekvens av ovillkorlig kärlek sprider av ut till de andra runt omkring. Så att det är ju, jag säger, när jag är ute och föreläser så säger jag så här och när jag liksom pratar i intervjuer. Det är den största gåvan jag kan ge till någon, det är att ge den här hjärtandningen. För den kan hjälpa så mycket. Den är vetenskapligt att stressnivåer i kroppen går ner på noll på bara sekunder när man börjar göra den här hjärtandningen. Så snabbt. Det handlar inte om minuter eller 30 sekunder någonting, utan i stort sett på 0 sekunder från att du börjar medvetet att andas med hjärtat så går stressnivåer och stresshormoner i kroppen ner på noll. Och jag blev så jätteglad, jag blev kontaktad av en kvinna som jobbar med stresspatienter inom landstinget. Jag ska kanske inte säga vilken stad för jag vill inte att hon ska få problem. Man vet ju allt så här som är lite alternativt så är de ju ute efter liksom. Men hon sa att hon har börjat spela mina hjärtandningar för sina stresspatienter som kan sitta 10-15 personer där liksom, som har problem med stress. Och så spelar hon upp min hjärtmeditation för dem. Och hon ser jättestora goda resultat. Och det är så här, bara, wow, det hade jag inte ens kunnat inbilla mig när jag började med det. De spelar upp det här klippet från Modiga människor när jag menar. Så det är ju liksom större än vad jag någonsin kunde ana. Och det är liksom, då verkligen blir jag glad om det når fram till de stresspatienterna. Det är de som verkligen behöver det här. Att andas från hjärtat. Men då kan ju jag länka det avsnittet också då Ja, eller om så det gör vi här. en Ska vi göra hjärtmeditation det? här. Det kan vi göra. Nu? Ja, Nu? varför inte? Ja. Ska jag lägga undan den här då? Gör det! Ja. Ska jag sitta på något speciellt sätt? Bara så att du sitter hyfsat rakt i ryggen kan ju vara bra. Ja. Så ni där hemma, sitt rakt i ryggen, sitt med båda fötterna på marken så att ni sitter symmetriskt så att säga. Eller om du sitter skräddare eller lotus så är det såklart också jättebra. Men annars om ni sitter i en stol så ha liksom båda fötterna i golvet. Och det jag kan säga då bara innan vi går in i den här andningen, det är att det behöver inte ta mycket mer än 2-3 minuter det här. Så snabbt, så det ger effekt. Det man gör är att man andas långsammare än vanligt, ungefär 5 sekunder in och 5 sekunder ut. Så enkelt är det. Och det är faktiskt, man lurar hjärnan lite där, eller kroppen kan man säga. Att när vi är harmoniska, när vi är glada, lyckliga, kärleksfulla, då andas vi långsammare. Då andas vi ungefär 5 sekunder in och 5 sekunder ut. Så om vi tar bakvägen och börjar andas 5 sekunder in och 5 sekunder ut, så förstår inte kroppen skillnaden. Den tror att vi är lugna och harmoniska. Så att vi går bakvägen kan man säga, nästan hackar systemet. Ja.
kroppen vet ingen skillnad. Så då 5 sekunder in, 5 sekunder ut. Men sitt inte och räkna här uppe i huvudet. 1, 2, 3, 4, 5. För då hamnar du i huvudet. Mm. Utan känn efter. Mm. Visst, kanske första gången. Ja, men hur mycket är 5 sekunder? Okej, okay. Och sen så släpper du det. Men då, sen andas du bara långsammare än vanligt. Och ska jag andas in genom näsan och ut genom munnen? Du, det gör du som du vill. Som det jag känner bara att det känns naturligt. Och man kan göra med öppna ögon eller stängda ögon. Men störst effekt får man om man har stängda ögon. Mm. Men jag gör det här till exempel när jag kör bil ibland. Liksom så. Fast har du öppna ögon? Då har jag öppna ögon, precis. Så gör inte det med. Jag kör inte bil med slutna ögon. Ja. Det man också ska göra är att man ska se det som att man andas med hjärtat. Så att man kan se det den här vägen eller den här vägen om man andas med hjärtat. Och också en tredje sak då som är bra och viktig är att man har en känsla av ovillkorlig kärlek i bröstkorgen, alltså i hjärtat. Mm. Så att om du har ett djur till exempel som du blir väldigt glad och som du är kär i, lycklig av, så känner du det där djuret där. Eller en människa, eller en aktivitet, om du älskar att dansa, då blir det helt så. Mm. Ha den känslan där då. Mm. Så det är det som jag kan säga. Så då vet ni själva grunderna för det här hjärtandningen som vi kallar för. Så då sätter vi igång. Mm, då leder du den här. Alltså. Ja, och den här. Och då, nu blundar vi. Nu blundar vi. Ja. Och släpp, om ni har några spänningar i nacken och så, liksom släpp på den. Ni kan passa på att göra det först och släppa ner axlarna så att inte de är uppe som de kan vara ibland. Utan man verkligen känner att de är helt avslappnade och mjuka. Och börja andas långsammare än vanligt. Ungefär 5 sekunder in och 5 sekunder ut. Hitta den naturliga rytmen som är där. Känn att du andas in i hjärtat när du andas in och när du andas ut så andas du ut ifrån hjärtat. Känn den här känslan i ditt hjärta av ovillkorlig kärlek, av tacksamhet. Känn den i din bröstkorg. Den kommer ut från hjärtat. Och sprider sig ut i hela kroppen. Fortsätter att andas där långsamt som du gör. Känn hur friden sprider sig i hela din kropp. Och runt om dig i rummet, runt omkring dig så blir det fredligt och lugnt.
fridfullt. Och sakta kom tillbaka och rör på fingrar och tår. Och i din takt så kan du öppna på ögonen igen. Men det är ingen brådska. Ja. Mm. Vad häftigt. Den är som sagt ett väldigt enkelt redskap, men så, så kraftfullt. Underskatta inte dess enkelhet, liksom. Den är så kraftfull. Och jag har varit ute på festivaler med den här, gjort olika hjärtövningar och sådär. Och minns i alla fall på en festival var en kille som sa, alltså jag brukar inte känna av energier i rum och sånt. Men när vi alla gjorde den här hjärtandningen så bara, wow, jag kände av att det var en helt annan energi i rummet. Så det är en sån här kul grej att känna av, verkligen, att även de som inte är vana kanske att känna energi känner. Det kändes som att allting, det var som att jag blev hjärtat. Och det kändes som att hela jag pulserade i det. Och så var det alldeles ljus och så var det alldeles lycklig. Mm. Det var alldeles, helt fantastiskt. Mm. Så ta med er den. Och vill ni göra den guidat så gå in och kolla på videon igen. Ni kan göra den hur många gånger som ni vill. Mm. Eller så börjar ni bara göra det själva. För det är inte så svårt att bara tänka på det med 5 sekunder in och 5 sekunder ut. Andas med hjärtat och känn en tacksamhet och ovillkorlig kärlek i hjärtat. Mm. Ta om 3 ihop bara, så gör du det själv. Så att det fixar vi. Wow. Mm. Tack snälla David. Tack snälla. Fantastiskt att få träffa dig. Och så mycket som du har lärt mig och er också, hoppas jag. Tack och, själva, ni tittare, och tack till dig för att du bjöd in mig. Ja, och jag hoppas att jag kan få bli nedbjuden till dig och få titta på din odling någon gång. För det skulle vara jättekul att få visa den. Absolut. Och prata mer om det. Ja, och det finns så mycket mer att prata om också. Så ja, det gör vi. Bara skrapat på ytan lite. Ja, det är lite. Tack snälla. Tack själv.